Bryggeriet startade 1995 som ett projekt av Lars Wennerås, och nu har det utvecklats rejält här de sista 15 åren. Varför valde man just Grebbestad? Grebbestad ligger nära havet och det är det vi vill ha med oss in i ölet. Och så var det Abbas gamla sillfabrik som var till sal, och det passade utmärkt för att börja brygga öl där istället. Det är en viss skillnad på att göra sill och öl. Ja, men i närheten till havet så gör det egentligen att det inte är så stor skillnad. På vilket sätt påverkar havet produkterna då? Man får med sig, när vi brygger så öppnar vi fönstren så att man får med sig luften in i ölet och hela känslan med havet. Vad var det för produkter ni hade från början? Från början hade vi granit och koster, hette de två produkterna. Men sen har vi varit tvungna att utveckla det lite grann, för nu levererar vi i hela Sverige och då var det inte så många som visste vad granit var för någonting. Så ni började i närområdet då? Ja, vi började i Grebbestad och sen gick vi ut upp till Strömstad och ner till Uddevalla, och nu är vi i hela Sverige. Vad är det för speciellt med just era produkter jämfört med konkurrenterna? Ja, förutom alla vi bryggerier gör ju goda öl så att säga. Men det är just den här känslan till havet som ingen annan bryggeri kan få med sig i sina produkter. När började ni göra julmust då? Det började vi med för 10 år sedan. Och det har utvecklats så att det har blivit en väldigt stor produkt. Och i år gör vi 200 pall. Över 100 000 flaskor. Vad var orsaken till att ni tog upp julmust då? Vi tyckte att julmusten som fanns på marknaden var alldeles för söt och alldeles för klibbig helt enkelt. Så vi tänkte göra oss en julmust som var lite friskare, inte lika söt, och det har slått väldigt väl ut. Är det en produkt ni säljer i hela landet också? Ja, än så länge så är det i västra Sverige här, men nu har ICA visat intresse för den, så att vi får se här till nästa jul. Förutom julmust då, så gör ni även påskmust. Ja, det gör vi. Och vi tycker att drycken som sådan, must, traditionell jul- och påskmust, är så pass god så att vi har till och med börjat göra sommarmust. Och det slår också väldigt väl ut. Och det tycker framförallt norrmännen är väldigt gott på sommaren när de kommer till Bohuslän. Så precis som glassen så har musten blivit en året runt dryck då? Ja, i alla fall en utökad säsongsvara. Om man ser till innehållet så att säga i era produkter, vad skiljer sig de jämfört med de etablerade märkena? Ja, smakmässigt är det en väldig skillnad. Våra öl är inte pasteuriserade på samma sätt, utan smaken bibehålls efter bryggning, och vilket gör att det smakar mer och smakar godare. Sen såg jag också att ni gör en del special. Ja, vi gör lite private label till mindre orter och mindre eller större restauranger med egen etikett som de har för att förstärka sitt varumärke. Är det någonting som ökar också? Ja, företag upptäcker mer och mer att det är ett bra sätt att marknadsföra sig på. Hur är det att driva ett sånt här lokalt bryggeri jämfört med ju ändå ganska stora konkurrenter? Till skillnad från de stora konkurrenterna så är det här mycket mer hjärta. Vilket gör att det blir mycket roligare än om man skulle jobbat på någon av de stora bryggerierna, tror jag.
Men även ett hjärta måste ju så att säga gå ihop ekonomiskt om det inte ska börja bulta för mycket. Ja, och det får man ju då se till så att det gör. Gå ihop ekonomiskt. Och det har ni klarat? Ja då, det har vi klarat. Hur ser framtiden annars ut för de här mindre bryggerierna? Är det de som tar marknadsandelar eller? Ja, vi tar marknadsandelar. Det finns idag ett drygt 20-tal mikrobryggerier, men vi kanske har 1% av marknaden bara. Men vi tar några promille i taget och vi ökar totalt sett, även om det i det stora hela är ganska små volymer. Har ni funderat på några andra produkter också framåt? Vi kommer att göra en mellanöl som vi ska börja lansera till våren. Första mars som är... Första mars? Som kommer att heta Grebbestad Mellis. Som vi tror väldigt mycket på. Orsaken? Vi tycker att det saknas alternativ till de svagare ölen som finns idag. Det finns nästan bara ett märke och det är Hoff. Vi tycker att det finns en plats att fylla där från ett mikrobryggeri med en lite alkoholsvagare öl.